Ja, då får du visa runt lite här hur ni bor, Filip. Så vi knackar väl på hos David Mitov Nilsson. Mitov, han har ett eget rum också, den släktaste. God dag. Ja, jag tog med mig en, han bara hängde på efteråt. Okej. Okay. Jag får säga till säkerhet, de kommer snart. Hur kommer det sig att du har eget rum? Gammal äldst. Nej, jag vet inte. Jag vill säga det, men jag tror Filip kommer säga en annan sak. Jag bodde med han förra året. Det gick 2 nätter, sen fick jag flytta därifrån. För det går inte att sova med Mito. Varför då? För att han snarkar. Väldigt mycket snarkar, pratar. Det var fint första natten, han bara så här. Fan, det var inte så jäkla farligt igår. Så jag bara, okej, vi får se. Andra natten. Herregud. Jag måste prata med honom. Måste byta rum. Ja, det här bor du bra. Men här bor jag, så jag kan välja lite. Välja och raka vilken säng jag vill ligga i. Vilken brukar du ha? Jag har paxat den här för mig själv. Och det har blivit en varje kväll än så länge. Vi får se om man rör runt lite i grytan här och bryter plats. Men jag har lite träningsgrejer där. Lite prydligt. Prydligt. Lite Care Berries som min kära vän jobbar hos. Otrolig utsikt. Ja, kan vi kolla på. Vilken trevlig balkong på köpet här. Bra solläge, inte att det är så mycket sol nu. Nej, inte än. Men titta här. Imorgon kommer vi nog glassa en hel del. Och då ser man ju hela komplexet här med alla planer. Exakt, jag får se om målvakterna sköter sig där nere nu. När, vad är det? Ett tonander och... Se om man kan klippa bort det. Nej, men det är gött här. Vi har en otrolig granne i form av Henrik Kastegren. Han bor också själv. Mm, jaha, hoppsan. Det vet jag inte varför dock, men... här sitter jag och mår bra, myser. Jag har också en fin granne i Filip. Tack. Mitt emot. Tack. Jag och Noel bor där istället. Mm. Ni fick inte lika fin utsikt dock. Nej, men vi drar ner snittåldern lite. På den här våningen. Det gör ni definitivt. Men ni bodde ju på ett annat hotell här förra året. Mm. Det som ni har utsikt över, va? Hur jämför ni det här hotellet? Det här var ju i lyxhotellet där ryssarna brukade bo innan de blev portade. Ja, som jag och Fille bodde i det rummet vi bodde, då bodde ju också ett dubbelrum. Men det var ju lika stort som det var jättelitet. Det här typ. Så alltså, det var väldigt tajt. Så det här är en enorm uppgradering. Och framförallt balkongen ut på planerna och solläget, så är ju det här 10 av 10 jämfört med förra året. Jag vet vissa som klagar på att det andra hotellet var bättre rum för dem. För de hade de ju typ ett varsitt rum. Ja, varsitt rum med lounge area. Så det var ju typ som en 4 fast utan kök. Ja, det var lite toaletter och allting. Det var lite konstigt att juniorerna fick de rummen. Ja. Så fick vi kriga på det. Men det var mysigt. I 2 nätter i alla fall. Lugna nära varandra i alla fall. Vad har vi mer? Du har en toalett. Jag har en toalett. Här kan vi också välja att raka. Och två. Här är det lysande. Två handfat. Badkar, är det något du använder? Inte än, eftersom varmvattnet är väldigt oklart. Ibland har man duschat kallt, ibland har jag fått fylla på vattenflaskor härifrån för att det har varit kallvatten. Men på mitt hotell då är det ju så varmt när det är varmt att man nästan skollas. Alltså, ja. Nu får du köra kallvatten. Lite huvudprodukter, lite toalett. Toalett. Ja, ingen bidé. Det brukar de ju ha annars här. Viktigt att ha toalett. jag är jättenöjd med rummet. Det här är fan världsklass. En enorm uppgradering från förra året. Vad gör du när du är här på rummet? Chilla för det mesta. Alltså, jag skriver lite min bok där. Jag håller på att skriva en bok. Nej, det var en liten självreflektion. Fick en bok när jag fyllde år av en vän. Så man lägger ner lite tid på morgonen, precis som man vaknat. Och det sista man gör innan man på kvällen. Vad man är tacksam för, vad man har gjort bra, vad man kan göra bättre. Så det är fint. Lite självreflektion. Annars, massageförstol, går ut och träffar grabbarna. Vi har inte haft så mycket tid på rummet egentligen. Det var väl igår efter matchen när man bara låg här och mosade lite. Men ja, annars hänger vi för det mesta. Men du fick ju 90 minuter igår under matchen. Känner du att du är etta för tillfället i Sirius? Oj, det är för tidigt att säga. Vi har spelat 3 träningsmatcher. Det är klart, man är inte dum i huvudet om man får 90 i en sån här match innan kuppen. Så kanske man liksom känner att man är närmare första spaden. Men det är Kitten som får bestämma det helt enkelt. Det vill jag inte säga någonting om. Och sen Fille undrade här vad som hände med ditt kontrakt. Vad som hände med mitt kontrakt?
Vi förhandlar. Vi förhandlar. Jag och Jonte snackar. Ni är under förhandling. Jag håller på att diskutera. Om en förlängning. Ja, exakt. Kan det bli klart innan säsongen börjar? Vi får se. Vi får se vad som händer. Men det finns en möjlighet för dig att stanna i Sirius. Ja, absolut. Det finns det. Absolut. Ja, tryck, tryck ställning. Jaha, vad ska vi göra nu då? Nu ska vi gå och käka lunch. Vi ska följa med till restaurangen och visa lite hur det ser ut där. Vad vi har för käk att välja på. Vad finns det annars för faciliteter här på hotellet? Vi har här har vi ungdomarna. Våra kort funkar aldrig. Det är helt sjukt. Klass, klass. Vi fixar det liksom. Det som är smidigt också är att vi har ju gymmet längst ner här. Så att det är bara att ta trapporna ner så har vi ett schysst gym. Också mycket bättre än förra året. Ja, det var lite klagomål förra året på gymmet. Att det var lite utdaterat kan man det säga. Det var lite sovjet över det här gymmet var det. Lite Rocky Balboa stuk. Det var ju på gymmet och det var ett golfgym var det. Med maskiner från 70-talet. Ja, alltså det gick ju inte att använda. Nej, det gick inte. Så vi har gymmet där nere, det är ett pingisbord. Det är inte invigt än dock. Ja, det var några som spelade där. Hajer bland annat. Pappa får visa vart skåpet ska stå. Alltså matsalen är här uppe. Vad sa du? En swimmingpool. Vi har jacuzzi har vi va? Ja, som inte är varm. Som inte är varm? Som inte är varm. Ja. Så jag vet inte vad kallbad kanske. De säger att det är ett kallbad istället. Vi har en bastu som jag inte hade testat än. Jag ska kolla med Tonander. Känns som han har bastu aura på sin tid i Finland. Ja, där hade de ju bastu på arenan har jag hört. Det är ingen skräll. Finnarna är starka bastu. Det är nog sjukt. Inkilningen där jag sitter med sådana här. De löven och piskar man. Hade de där som inkilningen? Lite Malmö. Ja. Kör de lite så här, vet, så här olika aromer in i bastuaggregatet så det doftar lite mer. Ja, men ni har alltså matsalen där uppe på gamla anläggningen. Aha. Ja, så det kan man ju tycka är lite jobbigt kanske. Men det är inte så farligt. Vi hade det värre förra året när vi skulle gå upp på en annan kulle. Vi hade ju en bra backe efter träningarna. Efter ett dubbelpass man hade löpt. Ja, det var många som ville åka med i bilen då kan man säga. Den åker aldrig upp bilen. Nej, jag kan inte klaga. Jag har mycket bättre känsla i år. Sen hur? Skulle du fråga Tim Olsson som hade det bättre rummet förra året. Kanske att han är lika lyrisk. Men får vara lite. Det ska vara lite. Det är något. Det är det. Lite halvfärdigt. Det var så, men det kommer vara bra nu. Nästa kommande dagarna. Det var imorgon när vi är lediga. 25 lediga. Grader, strålande sol. Kanske blir någon timme i solen. Bättre på. 5 timmar i solen. Exakt. Den lilla brännan man har kvar från Bali. Ska väl bli golf va, Fille, sägs det? Ja, det kan hända. Jag ska faktiskt åka till en annan golfbana istället för den här. Som är lite... Vart då? I Las Colinas heter den. Lite finare är den. Hur ser oddsen ut? Oddsen? Vilka är det som ska spela? Jag, Tobbe och Stensson. Herman slängde in handduken. De skulle väl gå caddy till Hannes, men jag tror de skulle spela här istället. Men oddsen är väl Tobbe är ju lite handikappmyglare. Så vi håller på att sätta hur vi ska spela och vad vi ska spela om för. Det funkar inte att köra vanligt. Så oddsen är på Tobbes sida skulle jag säga. Sen är jag väl lite bättre än Stensson. Om du frågar mig. Tackar. Om ni så här byter man då kortet när det inte fungerar. Ja, så det är dags. Ska ni göra det nu eller? Vi får göra det snart alltså. Precis här alltså. Inga böter hänga dit. Det är inte värt att ta böterna för ett nytt kort. Här har vi lobbyn då till restaurangen. Många tyska pensionärer. Mycket golf. Vad är medelåldern här skulle du säga? Ja, här kan jag säga att jag drar ner medelåldern i alla fall. Men 60 plus. Va? Och medelåldern är för de som är. Alltså pensionärerna. Så jag drar ner medelåldern när jag hänger med dem.
Så här i matsalen, du är lite uppgradering jämfört med sist. Mycket bättre matsal nu i år också. Mycket fräschare, större, bättre platser, bättre mat skulle jag säga. Jag gillar maten för det är en stor salladsbuffé. Jättebra. Mycket stor fruktbuffé. Mycket jordgubbar. Ja. Jordgubbar? Jordgubbar, kiwi, ananas. De går åt fort. Först i morgon. Nu ska vi se här. Vad blir det för mat? Sallad med kyckling var. Inget märkvärdigt. Enkelt. Littigt. Steffen är igång. Här har en fina sallad som ser en fina fruktskålar. Bra grejer. Mycket bra grejer. Hårdvalutan. Jordgubbarna går åt. De går åt. Så... skynda oss så det hinner ta några. Nej men jättebra. Massa olika käk, kyckling. Du har biff, potatis, fisk, grönsaker. Alltså egentligen allt man behöver. Så jag tycker det är klass. Det finns något som alla gillar. Så vad ska du gå på idag? Potatis, kyckling, avokado, stor sallad. Och så blir det fruktskålen sen. Det är en classic. Om du ska ge något helhetsbetyg då på den här anläggningen med planerna, rum, mat, vad känner du? Planerna skulle kunna vara lite bättre. De är inte dåliga, de är fortfarande bra. Men jag ger det fan ändå en 4 av 5. Det har allt som jag vill ha egentligen. Bra gym, bra mat, bra rum, bra grabbar. Lyfter stämningen, eller? Nej. Så jag är 4 av 5 tolters för. Ja, då tackar jag så mycket för rundturen. Det var så lite så. Tack så mycket.